Du, intressanta reflektioner, Henke. Vi måste dock, i och med att vi är journalister, liksom håller objektivitetens fana högt. När vi så här liksom intervjuar en frilansande medarbetare då, så måste vi införa ett visst mått av granskning i det hela. Och det är så att Oskar Månsson här har, tack vare ett administrativt misstag av din pappa, kommit över kvitt från din bokföring som har skickats in i samband med att du har utfört arbete åt Aftonbladet och Sportbladet då. Oskar, du har ett par kvitton här. Vad har han nu gjort, farsan? Ja, nej, men det går lite på tvärs mot den här bilden som du vill skicka ut av dig själv med en superkropp och allt det. Det handlar om liksom hur du äter och lever när du gör dina uppdrag till Sportbladet. Vad har du åt oss, Oskar? Henrik, din pappa funkar som din revisor då, har jag förstått. Han är mer revisor, jag har inte riktigt det sinnet, men det verkar kanske inte han heller har då, eller? Nej, det verkar inte så. Ja, det jag undrar är vad du egentligen gjorde. Nej, vad orolig jag blir. Ja, ja. Den 16 och 17 april. Enligt kvittorna här så har du befunnit dig i Stockholm. Klockan jag var med i sportshowen och Aftonbladet. Jag åt väl frukt och grönt och gymnastiserade på något gym säkert. Ja, klockan 14:19 har du stigit in på Burger King och beställt ett Whopper meal för 72 kronor och din pappa har skamlöst skickat in den här räkningen till oss för att betala. Alltså det kan jag säga, Henrik, alltså jag har jobbat på 13 år i Aftonbladet. Jag har aldrig någonsin fått redovisa ett hamburgermil. Det här är någonstans i nivå med när Staffan Heimersson skickar in kvitton på damunderkläder efter någon utlandsresa en gång i tiden. Ja, men det ändå vore det man hade köpt. Ja. Men Whopper meal där då, var det med bacon och ost eller? Nej, var extra allt. Stor strips och stor cola säkert. Mm. Alltså jag kan ju inte göra de där jobben för ofta, förstår du? För jag kan ju inte ha min superkropp. Men när jag väl är i Stockholm så svullar jag, va? Och, ja, för det stannar ju inte där, va, Oskar? Nej, vi kan ju fortsätta din lilla vandring här in till Espresso House klockan 19:25 på centralstationen. Men, 5 timmar senare alltså. Jag har sugit satt igång igen. En cortado tog du då, en kaffe och en biscotti choklad och mandel till det. 44 kronor totalt inskickat till Aftonbladet. Det var fin. Det var god. Ja, 21:29 Starbucks. En baguette, gissningsvis med vitt bröd då. Skinka och brie. Ja, alltså jag har ju hört att det är bra för förbränningen att äta vitt bröd. Det är så. Du har något som heter Ristretto Bianco för 41 kronor också. Totalt landar den här notan på 135 kronor då, som dras på var land. Prisvärt måste jag säga. Men så, ja, men det var väl det jag fick i mig där och då, på den. Kan inte finnas mer, va? Ja, du avslutar kvällen där med ett sista skrovmål också väl? Ja, Henrik, hur känns det när vi läser upp de här kvittorna för dig? Det svindlar. Jag känner mig som Mona Sahlin också lite grann. Ja. Fast alltså ni springer upp fassan då, för att han måste gjort något fel här. Jag skyller på han. Men å andra sidan, det är inte det. Det jobbiga är ju att jag inte kan liksom snacka undan min kost. Ja, vi är inte färdiga heller, kan jag säga. Du pratar ju om Mona Sahlin där och det är en ganska träffande parallell med tanke på att Radisson Blue hotellbaren eller minibaren där har det hänt grejer i. Bland annat då en odefinierad chokladkaka för 25 kronor, gissningsvis en Toblerone, samt en påse 160 gram gott och blandat, också 25 kronor där. Jag kan inte snacka bort det. Jag blev väldigt sugen när jag kom till hotellrummet. Jag gjorde lite kaffe och så ville man ju ha lite choklad. Och sen tänkte jag, vad fan, då kör vi loppet. Så jag gick loss på även gott och blandat då. Så att, det var väl några dagar där, eller en dag, ett dygn med tvivelaktig kosthållning. Sen kanske jag kan känna att det är väl inget Sportbladet ska
ska betala. Jag vet inte fan vad fastan tänkte där. Ja, den löneförmånen har jag inte. Kvittorna har ju gått igenom också, så fassan gjorde ju ett klipp där alltså. Ja, ja, då pengarna bör sitta på kontot vilken dag som helst. Va? Så att det är inga problem ur det perspektivet, ur ditt perspektiv alltså. Vi får väl hoppas att dina ungdomsspelare i Kalmar inte hör på den här podden, och sen så kanske du numera då förstår varför jag var lite skeptisk mot den här bilden som cirkulerar, att det verkligen skulle vara din super. Superkropp. Det låter ju som att den byggs ju inte av Whopper Meal gott och blandat baguetter med brieost och biskvier och allt vad fan det var. Det landar i alla fall inte lika väl på mig.